Robbans Kross- och Maskinservice erbjuder service och reparationer av stenkrossar. I vår välutrustade servicehall i Ljusfallshammar har vi kapacitet för de flesta typer av reparationer. Vi utför även krossningsarbeten och har en egen mobil stenkrossanläggning. En Supermulle 4000 med tillhörande manskap, lastare och grusbil. Så tveka inte att kontakta Robbans Kross- och Maskinservice. Vi ruckar på de största av bergen.